Hej och välkommen till Sundhult. Min tanke är att vi ska gå in i träverkstaden och se hur det går med LED-panelerna där. Det är lite spännande saker som jag har att berätta om det. Men först, en tur till alla djuren här på gården. Tänkte vi skulle börja här vid äggmobilen. När jag höll på att göra ordning tunneln för vintern så pratade jag om att vi skulle docka äggmobilen mot tunneln. Och det har vi gjort nu. Vi har byggt en genomgång för hönsen så att de kan vara i äggmobilen och gå genom en genomgång som är täckt då in i tunneln. Där de har som om det vore en utegård med halm och de får vatten och foder och så där och kan och ha ljus där inne och så att ja, det blev inte så dumt. Jag hoppade in lite snabbt här i tunneln för att visa er. Jag har grävt ett litet sandbad. Där nere så är det en 4,5 grader. Här uppe på halmbädden så är den 3 grader ungefär så. Det blev inte så dumt, även om det var lite krångligt att få hit äggmobilen här. För det är lite bökigt och trångt här uppe bakom den här tunneln. Så det tog lite tid innan vi fick den helt dockad emot. Det är om hönsen. Nu går vi till våra kor också. Jag har kommit ner till djuren. De står och äter på några balar här då. Har gjort i ordning för nästa två balar där. Som de kommer att flyttas dit så småningom. Men just nu så går de här. Och vi har ju pratat lite. Hanna pratade om det här med vad djuren gör. Så vi öppnade upp till två balar igår här. Ute på den här ytan. Så tidigare så gick gränsen här någonstans tror jag. Och om vi då tittar på den veketågen som vi har här så ser man ju att de har betat ner den ganska mycket. Den är som sagt var lite smakligare när det är kallt. Kanske inte när det är så kallt som det var igår eller har varit ett par dagar. Igår var det 13,5 minusgrader igår kväll men det går ändå att se här hur de har trampat upp den här ytan. Jämfört med hur det ser ut bara här de har kommit in nu. Så är det så. De får fodret här. Har liggplats och så lite längre upp i skogen. Där det också finns en vattenkopp som ger dem färskt vatten. En eluppvärmd kopp då. Så de har liksom ett område i angränsande hage här. Där de egentligen har vindskydd och så. Samtidigt så väljer de att vara mycket här i skogskanten för det är också vindskydd. Här är en jättebra yta här i skogskanten. Den förhärskade vindriktningen kommer därifrån och som terrängen är och skogen här så blir det lä på den här ytan. Men hur som helst så får de en bal här då att tugga på och visst trampar de ner en del så att allting inte går att utnyttja. Men det gör inte så mycket, för det blir näring till mikrolivet i marken. Och kan vi då istället bygga upp så att gräset växer bättre här, så kommer vi få en längre betesäsong. Vi kan börja beta tidigare och vi kan beta längre. Och då behöver vi inte ha lika mycket grovfoder, ensilage så på vintern sedan. Och så ser man ju också det att de lär sig. Att de betar ju liksom det gräset som finns här. De skrapar fram. De har snöat lite här i natt. Så det syns inte lika tydligt nu. Men de skrapar ju fram och betar det som finns. Och betar av veketåg och så. Så det är helt precis enligt det vi tänker oss. Perfekt. Och alla djuren verkar vara på rätt plats nu. Vi hade en kalv som hade gått över det här temporära stängslet. Det temporära stängslet var lite för nära den balen vi öppnade där. Och det är ju så att det kan bli lite så när man öppnar en ny bal att alla vill åt den samtidigt då. Nu ser ni det att det,
jag vet inte om ni ser, det finns någon som vilar där borta, någon som står. Alltså, när de har fått mat så blir det liksom rotation så att alla kommer åt efterhand här. Så det är precis som vi har tänkt oss. Och det räcker ett tag till. Och så öppnar vi nästa bal. Och ja, vi har ett par gånger på oss här. Så hoppas vi på att vi regenererar den här marken, får bättre bete, binder mer kol och får trevliga djur som går här ute och betar. Tillbaka till verkstaden där uppe nu och titta på den här LED-belysningen. LED-panelerna är nu uppsatta lite temporärt för att se om det stämmer med den ljusspridningen som jag berättade om i en film här, bara för någon film sedan. Och det stämmer. De är uppsatta på så sätt att det är en plywoodskiva ovanför som är lika stor som den här ramen, vilket inte var plast utan lättmetall, aluminium kanske. Som vi har skruvat på, alltså skruvat den ramen på den plywoodskivan och sen så har vi fäst den plywoodskivan i takstolen. Och den korrigerade plåten gör så att vi kan komma in med elkabel ifrån sidan snyggt ner där. Och sen så kommer det att gå en kabelränna en liten bit ut för att få se lamporna. Och kunna gå till väggen och dra ner elkabel också. Så vi kommer ha två skenor uppe i taket så, som går ut med hela längden. Så vi kan dra el och annat på ett lätt sätt här sedan. Men de lyser riktigt bra. Spridningen blir bra. Det är liksom jämnt ljus ur panelerna och så. Hur fungerar egentligen panelen? Nu har jag skruvat isär den här panelen. Det var en himla massa skruvar här som var nedskruvad i själva ramen. Och längst bak så hade vi den här plåten. Längst upp i panelen. Sedan är det någonting som jag skulle vilja kalla som ett liggunderlag, sån skum plast av något slag. Sedan så har vi en vit tunn plastskiva. Sedan en transparent plastskiva och en plastskiva som är en diffuser. Det är så den ser ut och är uppbyggd. Men då undrar du ju, var finns lysdioderna? Lysdioderna sitter i själva ramen här. Och de sitter på de motstående sidorna så. Och sen så är det inlött
i början på ledslingan dit, och så går det en kabel över till andra sidan här som sedan går ner till dit, och så är plus och minus inlött där, och den ansluts då via ett drivdom till en kontakt som man då sedan kan vrida för att låsa också. Vi provar att sätta i den. Så, och så kan jag vrida den så att det inte går att ta isär kontakten. Så den lyser oerhört starkt här från sidorna. Och så in i den här transparenta, lite tjockare plastskivan som lyser upp hela ytan. Och så är det då en matt diffuser som är på vidare där på lampan. Så fungerar det. Den här LED-panelen. Inga konstigheter alls egentligen. Det är en metallram här också. En aluminiumram där den LED-slingan sitter, eller de här två LED-slingorna sitter i då. Jag får skruva ihop den här så jag kan sätta upp den i taket. Det blev kabelkanaler emellan lamporna där, för det passade inte riktigt med de här kabelrännorna som vi tänkte först. Kabelrännor kommer vi att sätta ut med ytterväggarna, eller i rummet, vid rummets väggar. Så sätter vi kabelrännor med konsoler på väggen, så blir det lätt att lägga i kabel så, och dra fram till de olika maskinerna så. Det kan ju vara så, eller är högst troligt att man kanske vill avsäkra lite olika och så. Så att det ska vara lätt att komplettera och dra ifrån och så. Så då blir det det. Då sätter vi det ut med liksom väggarna på rummet. Medan det här i taket då får bli kabelkanaler. Dock behöver jag åka och skaffa lite fler, för de hade bara några hemma som jag testade med, men det blir bra och diskret, så att det blir den varianten. Sedan så har jag gjort så att den första lampan så drar vi en trefaskabel, och så tar vi en fas dit, drar vidare dit, plockar ur en fas där och plockar ur en fas där, så att fram till väggen där det finns en kopplingsdosa så är varje panel, LED-panel, individuell. Så får vi se om man vill kunna tända och släcka dem i olika formationer. Framöver så är det i alla fall förberett. Det är så lite arbete att lägga den där trefaskabeln, eller ja, få tre skilda faser redan från början. Så därför har jag valt att göra det på en gång. Men det blir toppen, och ljuset känns fortsatt bra här inne med LED-panelerna. Så att det blir ju som vi har tänkt oss. Men jag får skaffa de där kabelkanalerna så att jag kan göra färdigt på de lamporna, och så hur jag ska dra ut det mot väggen här sedan också. Så jag drar väl iväg och gör det, och säger hej hej från Sundhult.